hörs, håller vi på och repar för fullt inför vår nya slagershow. Boka era biljetter redan nu. Pepsom.se. Hej, det här är nyheter från VK. Att träna bort magen efter en förlossning är inte alltid möjligt. Det kan krävas en operation. Länsbon Nina Lundgren är en av de kvinnor som fått problem med delade magmuskler efter en graviditet. När det nästan hade gått ett år efter förlossningen var hennes mage i storleken gravid i sjätte månaden. Men efter en operation är hon nu återställd. Hennes problem är inte helt ovanliga bland kvinnor som har fått barn. Och trots att det kan leda till besvärliga ryggproblem, stabilitet och balanssvårigheter, så är det först under de senare åren, tack vare forskare i Umeå, som kvinnor kan hjälpas med operation. Nu känns det ju bra att ha gjort det här. Dels att ha överlevt hela grejen förstås, och sen att få minimera de här riskerna för ryggproblem och även förstås slippa se 6 månader gravid ut, det får jag ju säga. Snart öppnar en ny krog öst på stan i Umeå. Ägaren beskriver stället han vill skapa som något mitt emellan en nattklubb och en pub med många livespelningar. En av Umeås mest erfarna arrangörer har anlitats till musikbokningarna. Lokalen ligger på Kungsgatan och ägdes tidigare av Studiefrämjandet. Planen är att krogen ska slå upp portarna i januari. Mer om det på vk.se. 3 vuxna och 1 barn fanns i bilarna när de frontalkrockade på Holmsundsvägen under tisdagsmorgonen. Som tur var det ingen av de inblandade som skadades allvarligt. Mer om det på vk.se. Björklöven tar emot Almtuna på hemmaplan ikväll. Efter en dipp med 4 förluster är fokus i laget såklart på att vända trenden. Snack med tränaren och analys om läget inför matchen i dagens avsnitt av Nedsläpp. Mer om det jag tagit upp i VK 100 och längre inslag hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!